Sommarland. Oj, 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 han kör vågen! Woo! Nej, vi börjar med vacka, vacka. Nu hörni så är det Anton, Sam, Elin som ska åka. Mycket spännande. Och min syster Jasmin, förlåt. Nu kör vi. Boom. Nu jävlar! Det var det bra Anton? Jag krossar dem. Är det sant? Vem vann? Jag spelade, ja, den var skitrolig. Men det var det? Åh gud! Sen kom en syster. Sen kom Sam. Sen kom Sam. Och sen kom du. Vart är vi på väg nu grabbar? Vi kör en liten paus i badandet, eller hur? Vi ska köra en härlig Tex-Mex buffé. Ja. Wow, kolla. Vad äter vi, Elin? Taco. Vad tycker vi om maten? Mm. Jag tog inte taco, jag tog pizza. Får se en pizza? Tog du pizza? Pizza? Fin pizza. Sam, vad det gav. Tack. Sam, ta den här. Nej, jag vill äta så. Tack vännen. Jag vet inte om jag har betalat eller? Oh yeah. Ja, vilken ska vi åka nu, Sam och Anton? Ja. Nu ska vi åka Vortex? Ja. Är det läskigt? Jag tror det. Är det stadigt? Okay. Hej, hallå! Hallå! Hej, hej! Sluta, jag blir lite som är det. Kom igen nu Chelsea, you can do it. Jag vågar inte, jag vill inte det här. Nu är jag snabbt grönt.